Välkomna till säsong 2 av Revansch, avsnitt 1. Oh, vad sugen jag är. Känns bra att vara tillbaka då. Åh, jag har längtat. Vi har varit ifrån med dem för länge, älskling. Det har vi. Vi har inte spelat något retro under sommaren. Vi har haft semester och nu är det äntligen dags ikväll. Nu är det dags. Det är så att det pirrar. Vi vill bara bli av med introt så vi kan börja spela. Vad är det vi ska spela för konsol? Den här fina kontrollen tillhör ju Super Nintendo. Älskar ja. De här knapparna som barn. Vad är det för spel? Det som är där. Eller här. Konamis Super Pro Protector Alien Rebels. Jag såg det på retrospelsmässan i vårt extraavsnitt, men vi, Ninja är tillbaka där. Jag drar på mig tjejens spandex och kröp in i Bobs garderob och tog tillbaka skiten. Ja. Så nu har vi det här och ska ta oss an det. Ja, och jag, alltså revanschen är på så hög nivå sen vi klarade Pro Protector till NES. Det spelar vi jättemycket för övrigt. Det är skitbra och vi vill ha mer. Det är så jag känner och jag måste spela det här nu. Ja, vi måste ta det för alla tjatar om att det måste ni ta nu när vi köpte det. Ja, precis. Och det är... Nej, vi håller käften, vi har att köra. Vi måste, vi syns på andra sidan. Vi ska bara rip och så kör vi. Ha det. Super Pro Protector Alien Rebels är titeln på spelet som Konami utvecklade och släppte 1992 till våran älskade konsol Super Nintendo. Samma spel kom med olika namn i olika delar av världen. I USA hette detta spelet då Contra 3, The Alien Wars, och i Japan Contra Spirits. Om man är mer sugen på den här genren så kan man ju då hoppa in och ta en Genesis-version Contra Hardcore som är en direkt uppföljare, och till Mega Drive heter det Pro Protector. År 2636 blev staden Neo attackerad av en laser från ovan och den onda Red Falcon uppenbarar sig från himlen. På grund av denna attack startar nu ett krig mellan jorden och utomjordingarna, The Alien Wars. Det sista hoppet om mänsklighetens överlevnad ligger nu i händerna på robotarna RC-011 och RD-008. För endast de kan stoppa Red Falcon och hans dödliga armé. Let's go live, bitches! Nu kör vi. Det gör vi! Super Pro Protector Alien Rebels. Ja. Ett run and gun. Sidoskrollande. Och co-op. Jag, Victor, spelade som roboten RD-008. Ja, och jag, Björn, spelade som RC-011. Vi har lite nya kontroller i det här spelet i och med att det är Super Nintendo. Och man kan faktiskt byta vapen här. Ja, just det. Kan du ha två olika banker med två olika vapen och plocka på dig? Det är coolt. Du kan bomba hela skärmen. Bli utplånad. Allt utom bossar dör. Nej, ja, de tar ju skada. Ja. Men har du det fullt upp på skärmen så kör bomb. Vi har L och R. Och det innebär att du kan i vanligt sidoskrollande läge ställa dig och skjuta i olika riktningar. Till exempel på en bil. Annars springer du ju framåt samtidigt. Ja, då till exempel i det här fallet trillar man av bilen eller springer man av bilen. Och kör över sig själv. Ja, precis, precis. Och i mode 7-banorna roterar du. Ja, precis. Utan att gå åt det hållet. Ja. Vi har ju lite olika vapen då. Något som är nytt med det här spelet är att standardvapnet är machine gun. Det är inte att man måste button masha för att skjuta. Det är som rätt gött. Till näset. Ja, precis. Ja. Sen har vi ju då, det är samma vapen i huvudsak. C-cluster missiles däremot. Crusher. Crusher, ja. Det är lite mer nytt. Det är som, den täcker inte hela skärmen. Den exploderar och så hänger det kvar lite. Räckvidden är kort, men den exploderar länge. Och gör mycket skada. Ja. Vi har ju S som är spreader. Det vet vi alla hur den funkar. Jajamän. Fast om man tänker att den funkar sämre. Mm-hmm. L som är laser finns med i det förra också, fast den är sjukt effektiv, konstigt nog. Imponerade. Ja. Vi har F som är flamethrower, som också är bra. Det gör inte så mycket skada, men den går igenom allting. Går igenom barrikader, höll jag på att säga. Ja, deras sköldar och sånt där. Så ska du skjuta någonting som är bakom någonting, använd flamethrower. Exakt. Sen har du homing missile, som däremot är nytt. Det gillar jag. Den är skitbra om man är två player så en. För den gör inte så mycket skada, men den gör man träffar ju hela tiden. Ta bort mycket skit som är läget på skärmen. Det som bara böset, liksom. Ja. Sen har vi Barrier, den finns ju med också. Det är fast B då. Det är skölden i det här fallet. Ja. Här dock är det en tydlig indikering på att det blir röd mot slutet. Ja, precis. Man ser när den håller på att ta slut mycket, mycket enklare. Och det är en jättesnygg effekt också. Och sen har vi en bomb helt enkelt. Ja, med missilliknande ikon. Ja, precis. Ser ut som en bomb. Det är en bomb. För att blästa hela skärmen, som sagt. Precis. Fan, vad snyggt. Vi börjar i den nedattackerade staden, nedskjutna av lasern. Ja. Och vi går längs med gatorna.
bakgrunden ser vi den förstörda staden. Precis. Vi slåss faktiskt mot robotar som ser ut som oss själva och inte mot aliens. Jag tror det är censuren. Jag vet inte om det är soldater, alltså mänskliga. Nej. Men i kontra 3 då, riktiga osensurerade. Ja. Men inte är det aliens eller vad? Nej, det kan man vara överens om att det är inte det. Det är robotar. Vi blir, i den här banan är märkvärdigt att se att vi blir attackerade av ett plan. Det är så snyggt. Sätter hela marken på eld. Och där posar vi gärna lite. Där posar vi väldigt gärna lite. Ja. Så det är lite, det är helt enkelt lite bossar och sånt där. Mm. Och vi kommer till en jävligt häftig boss som är en sköldpadda som heter Slavhökar. Precis. Fast det är bara en. Ja. Hans hot sweet spot är ju på hans slags hjärta under huvudet. Längst ner, längs med backen typ. Ja. Det enda man gör är ju helt enkelt man håller sig borta från när han skjuter på en. Ja, exakt. Och försöka hålla sig nere och skjuta samtidigt. Ja. Då man kan, med ett rakt vapen. Föredra lasern där. Ja. Bana 2 är ju toppvy och mode 7. Det är ju någonting som är väldigt unikt med Super Nintendo. Och de använder gärna det namnet. Vi mår illa. Ja, fan. När man går in i den banan så mår man illa. När man spelar den banan så mår man ännu illa. Ja. Varför då? Ja, det är för att du är uppifrån. Du styr med L och R. Mm. Så du får rotera med de knapparna medan du skjuter dem. Ja, precis. Målet är att ta ner alla såna här olika vakter som står i någon slags bunker eller hål. Ja. Och dyker upp ibland. Vilket är jävligt irriterande. För ibland dyker de inte upp alls. Och vi löste aldrig hur man får fram dem. Nej, men när man har dödat det ska dem, spåna in fler fiender så dyker den upp typ. När det är som mest fiender. Det kändes så. När det är mycket fiender man håller på att dö, då kommer de. När alla är förintade så kommer du till bossen. Ja. Och det är en slags spindel. Det är ju alltså, det är den här jävla bollgubben som har en laserkanon. Ja. Ska vi se vad han heter. Roterande typ klingor som skjuter skott av någon slag. Ja, precis. Och han ändrar ju form när man har skjutit sönder lasern och de här kulorna. Då börjar han hoppa upp och ner. Hoppa upp och ner och sen så snurrar han också så likt en klinga och kan träffa det rätt lätt. Tredje banan är vi på fabrikszonen. Mm. Vi är högt upp i luften, vi ser ner. Förmodligen på ett fabrikstak. Vi klättrar mycket. Mm. Vi ska uppåt. Och vi möter av det första himlet som verkligen tar oss i röven. Ja, det är ju den här transformerade apaset. Jag hatar honom. Vad heter animalen? Den transformerande vägggångaren. Ja. Men först när du skjuter den så kommer han tillbaka. Mm. Och då är det dags för oss att klättra upp. Då så håller han fast den liksom lite mellan benen och skjuter bomber på dig. Precis. Och han stänger även in och sen är det sista i ett fack så han åker in och huggen. Ja. Och då är det för dags för att klättra upp och ner i ett tight litet område. Och det är väldigt, väldigt svårt. Och då tänker man, när han dör, då blir man lycklig. Mm. Då är inte banan slut. Nej, vi fortsätter uppåt. Ja. Och när vi kommer längst upp för fabrikshuset så möter vi ett skepp av något slag. Vet du vad han heter? Nej. Fågelmannen Garth och de flygande fåglarnas näste. Kort och koncist. Som tur är han enkel. Mm. Och efter det möter vi ju två robotar. Ja. Kenny och Kenny. Röderna Kenny. Ja. Den röda roboten hoppar gärna upp i taket. Ja. Medan den blåa håller sig ner och skjuter. Och det är bara till att mata på dem. Och när man tror att de dör, då har man dödat hälften. Ja. Och så hoppar de runt med halv överkroppen som zombies eller något sånt där. Äntligen besegrade. Ja. Kommer två händer ut. Ja, och då kommer den här Big Fuzz som han heter. Det här, så namnet är. Ja, Big Fuzz. Han är en stor jävla robot. Det är en av de coolaste bossarna jag faktiskt har sett. Ja. Han är jättestor och han täcker upp hela skärmen. Och han drar, öppnar och stänger väggar och sånt där. Mm. Jävligt häftig. Här gäller det bara att hålla sig undan för elden och hans skott. Och försöka skjuta och bomba så mycket det går. Ja. Vi sitter på gås. Vi filmade lite igår, det gick åt helvete. Så vi slängde den skiten och blev fulla istället. Nu jävlar. Kör vi andra dagen. Bam! Här åker man ju sån som en... Båge? Ja, man åker höjd. Ja. Likadan som fienden Hellrider som åker runt här och håller på. Det är på en öppen gata. Det ser ut som vi är någonstans ute i Amazonas. Nej, men det är... Nevada, ja. Ja, det är verkligen mycket sand och vi har... skepp framför oss, vi har laser och vi har allt möjligt. Det är bara en hinderbana kan man säga. Ja, och sen är det ett slags stort skepp som är hela huvudsaken i detta. För när du har kommit en bit in så kommer du få ta dig uppåt mer på helikopter. Och då möter man den här raketninjan Sasaki. Ja,
Eller som Matadoren som vi kallar honom. Ja, just det, Matadoren. Han kommer gärna att kutta den med svärd och grejer. Ja. När man får ihjäl honom så blir det i alla fall ett jävligt häftigt läge där man hoppar runt i raketerna som den här helikoptern skjuter. Du får haka dig tag och sen hinderbana dig bakåt, för du blir hela tiden framför av de här missilerna in i ett skepp. Ja, och missilerna man åker på gör ingen skada. Nej, men det gör däremot bossen. Ja, han gör mycket skada. Han skjuter uppifrån och ner från diagonalt och det gäller för dig man skjuter sönder. Mot ett annat flygskepp om man ska skjuta sönder helt enkelt. Du ska skjuta sönder kärnan på den här bakdelen på det. Efter det sprängs allting och det är dags för bana 5. Ja, man skjuter han i sketan. Sen hoppar man ner i sanden. Återigen mode 7, likt bana 2. Och här ska vi också förstöra olika mål för att kunna låsa upp och komma till bossen. Precis, det som är nytt här är att de har gjort så att sanden rör sig eller virvlar. Ja. Så man blir jätteåksjuk och man har knappt slutat vara åksjuk från förra mode 7-banan. Så man är rätt sur där. Precis, här gäller det att hålla in motsatta knappen för axelspaken och vad du roterar i. Och hålla emot snurren så att säga. Mm. Och det är faktiskt samma sak på bossen. Man ska bara hitta det där knixet och så skjuta det där aset när han börjar snurra runt. Mer om det i tips och tricks-delen helt enkelt. Vi kommer till det. Det är bra tips där. Någonting jag verkligen gillar med bana 6, det är att om man förstår att spelet är så mycket större. Ja. Det är för att de använder hela bana 6 i NES här. Ja. Eller sista banan. Du kör sista banan fast den är 16 bitars upphoppad. Precis. De använder den här dinosauriekorven från taket. Precis. Mm. Och det är den du möter med. Och sen så får du möta de här självsökande algerna som kommer från munnarna eller gaparna i golvet och taket. Och sen är det en nästan exakt replika av sista bossen, fast det är då ett väldigt mycket snyggare hjärta och fyra bon och så vidare. Det är, Man tror att det är slut där, men det är bara början. När vi klarade det, vi bara, har vi klarat det? Så visade det sig att när man står i en lång tunnel, vad möter man i slutet av tunneln? Ja, någon slags kycklingkrypande bästen Kimko. Ja, precis. Kycklingklubban som vi kallar honom. Hoppa, sprattla lite med benet. Ja, men han öppnar upp magen och där är ett huvud. Ja, och det är otrevligt. Där punkten är för att träffa honom. Mm. Han rör sig väldigt fram och tillbaka med, så det gäller att vara snabb. Och då tänker man så här, är det här sista bossen? Nej. Nej. För det är fortfarande en lång tunnel, och när man kommer sluta tunneln där, då är det en vägg man som klättrar upp och då möter man Metallo. Metallo. En plåt, Niklas, drake. Ja, plåtdrake som gärna åker in i väggen likt bossen på bana 3 som hade olika steg och där. Han kommer in och skjuter in huvudet i väggen och det gäller att du aktar dig. Ja, precis. Klättrar över eller under. Det är nog det här. Det känns som att man ska vara två här. Ja, för då är en där uppe och en där nere. Och man träffar ofta med vapnet när man är där uppe och skjuter ner snett diagonalt. För då har han teleporterat sig sen. Och annars skyddar han sig med svansen då. Om du står nedanifrån och det är svårt att träffa. Jävla asa är han i alla fall. Ja. Sen så kan vi inte säga så mycket mer för att det börjar närma sig slutet där. Det börjar närma sig slutet och det kan vi dra slutet i spoilern. Vad dog jag där då? AIDS eller? Dags för lite tips, och tips som vi har snappat upp på mode 7 banorna uppifrån då. Mm. Det är ju laser som är konstant där. Eller flamethrower när man ska skjuta igenom någonting. Ja. Men sådana vapen som är dåliga på första spelet. Ja, precis. Ja. Lasern är jävligt stark. Flamen går dock igenom. Precis, så man kan skydda sig hela tiden. Men en lite svag flamen. Ja, men man kan ju stå bakom en barriär och bara vara cool. Precis. Samma mot 7-bana, i alla fall sandbanan vi kallar den. Ja. Så har du möjlighet så lota vapen på sandbossen. Man skjuter sönder den där första armen som den sticker ut och kastar iväg ett eldskott. Det är typ det enda stället där jag vet att man faktiskt bara kan loota. Tills man får två vapen man vill ha och massa bomber. Gör det. Precis, för ofta har du ingen tillfälle under hard att faktiskt få bra uppsättning. Men där kan du få det. Mm, där kan du välja vilken uppsättning du vill få. Ja. Det kostar något liv, men det är det värt. Samma boss, roterande sandbossen där, så har vi ett knep för att vara centrerad och skjuta mot centerögat, om man säger. När ni ser det så ser ni att vi träffar hela tiden när vi dödar den bossen på hard. Ja. Och det gör vi så här. Man trycker på L i motsatt riktning, ska du snurra som hela skivan snurrar. Ja. Eller sandskivan, ja. Och sen trycker du diagonalt ner samtidigt som du trycker på L.
Man ska träffa liksom rätta någon gång, så bara stannar man och så bara liksom byter man. Så bara duttar man sig rätt. Antingen uppåt diagonalt, neråt diagonalt. Vi testar lite olika. Jag kör neråt, du kör uppåt. Mm. Men du tycker liksom bam, bam. Du klickar samtidigt på diagonalen och, så bara, och en L-knapp. Så bara typ tappar man fler, fortsätter man tappa, så snurrar man lite tills man är i zonen. Precis, så bara är du inte centrerad, klicka, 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 ja. Så har du. Då har vi äntligen revanschat Super Protector Alien Rebels till SNES. Fantastiskt run and gun-spel. Konami, de kan sin skit. Det är lite dyrt idag, men du får mycket för pengarna, så ja, kan man säga. Man kan spela jättemånga gånger och inte klara det. Vi har i alla fall suttit flertal timmar. Ja. Så vi har tjänat ihop de där slantarna vi gav för det. Verkligen. Det var, vi började hemma hos mig. Vi tänkte vi skulle lägga upp en ny del för den här säsongen. Att vi ska spela introt, klara spelet och spela in outrot när vi har klarat det precis. I samma miljö, i samma kläder. Men det funkar inte så. Vi har kommit fram till att det var ju fint tänkt i alla fall. Ja. Men det kommer inte att gå. För när det kommer sådana spel tar det lång tid. Ja. Vi åkte på ett event som kallas för Gås, Gubbens Oliga Spelträff. Kommer med om det är ett extra avsnitt efter denna. Avsnitten. Ja, detta avsnittet. Och där satt vi och hade tid ihop. Och då satt det. Där satt det. Verkligen, vi satt hemma hos mig. Vi satt en gång till hemma hos mig. Sen första kvällen på Gås och andra kvällen på Gås. Det är alltså totalt minst 20 timmar vi har spelat det här spelet. Och först klarar vi på medium. Är det sant? Är det sant? Är det sant? Aj! Ja! Satan vad du slår. Oh yeah! You're getting better. But this alien war only sets harder. So if you want to fully test your gameplay techniques, prepare yourself for the ultimate challenge. Kuk. Så då slår vi oss. På. Mm. Vem har sagt nästan det till oss innan? Super Protector var så himla svårt. Så om man spelade igen på normal fick man aldrig riktiga slutet. Så man var ju tvungen att köra det på hard. Och det sög ju när vi kom på det. Ja. Och det var bara in i menyn, hard. Bara. Kände sig riktigt förnedrad över ett tv-spel. För det var inte samma spel då. Det är ju mycket, mycket, mycket svårare på hard än på normal. Men det känns ju bra efteråt. Ja, den här är ju skön. Den här känslan som man får när man klarar ett spel. Vi har ju fått den 3 gånger. Ja. Faktiskt. Hint. Ja, grejen är, det var så skönt att bli klar med den. Så det är inte på fake att vi skriker så skönt. Utan det är all känsla som finns inom en när vi klarar det. Den kopiösa befrielsen när vi har suttit här och bara tragglat. För mig var det extra bra. Det bästa med den här revanschen är att jag för en gångs skull slog Victor på fingrarna. 2 liv mer än honom. Ja, jag ger det väl den då. Vill du ha en riktig utmaning, så är det här något att verkligen sätta tänderna i när det kommer till run and gun. För är ni 2, då gäller det att ni har samma fysik och har rutin på att du håller där nere och du håller diagonalt uppe. Precis. Du tar det i vapnet, då tar jag spread. Bla bla bla. Man aktar sig för olika fiender på specifika sätt och man spelar jättelinjärt. Håller positionen. Man måste göra det när man är 2 för att man kommer så mycket närmare skärmen. Vill ni veta hur slutet såg ut, så vet ni ju, som ni som har sett, vet ju att det kommer ett spoiler alert i slutet efter eftertexten. Men ni som är nya så vet ni det nu. Slutet på hela spelet kommer efter eftertexten. Ja, och eftertexten börjar nu. Hejdå! Hejdå! Support här utav gåsgänget. Ut. Fy fan. Det är bara gratulera. Fuck. Jag ska bli så jävla full. Jag ska bli så fruktansvärt full. Det här händer inte sist. Nej, kuken. Jag visste naturligtvis ska det vara någonting här. Vi har 3 liv. Vad är vi?
Vi hänger i helikoptern. Nej. Vi gör alltid sådär. Jag vet inte. Skjut ihjäl honom. Okej, du måste hoppa också. Fan också, min dröm gick ut. Nej, jag var död. Är han död nu? Jag vet inte, jag vågar inte säga någonting. Jag svettas över hela kroppen. Jag svettas typ på öresnibbarna. Det är fan pervers det här. Han kommer säkert in en annan på honom. Fuck. Du har två liv, jag kan ta ett av dig ifall. Du, jag trillar ner. Trycker inte ner på knappen. Nej, det här är slutet. Det här är slutet. Exploderar väldigt mycket. Här var rödknull alltså. Ja, vi faller ut. Nevada! Jag älskar Nevada! Känn! Det här är inte okej. Nu är det slutet då. Way to go! You conquered the toughest Pro Protector challenge yet. Your heroic. Fan vad gött! The peace to war and torn the world in alien force have been destroyed by a gaming champion. Your effort will not be forgotten. Två player! Hur glad är jag? Hur glad är jag? Jävla glad är jag? Pissat på Pro Protector. Va? Way to go! Är det ingen... Ah, fy fan vad skönt det här var! Det var bra sättigt där. Åh, titta här! Nu kommer han igen här nu, är ni med? Det här såg vi inte innan. Det var ju en film på när man klarar på normal. Det här har vi kämpat. Om strömmen går nu, då skjuter jag elbolaget. Ja, vi vet vad. Elbolaget är ju där vi började lämna av dem på bröllopet. Fan! När började ni det? Det var det jävligaste vad svårt det var. Två växeln. Var det så? Ja. Nej, tisdags. Nej. Nej, just det. Förra tisdagen, förra veckan körde vi. Sen körde vi nu i tisdags igen. Så vi kör bara. Sen så bara, fan, vi måste spela det här snart igen. Och då fick det bli på gås. Nu. Ja. Tyvärr. Nej, det är bara att gratulera. Tack. Ja, bra jobbat. Nu förtjänar ni att bli fulla. Igår gjorde ni faktiskt inte det. Nej, det var därför jag har typ mer än halva min öl kvar idag. Alltså, jag visste det, jag kände på det. Hur mår du? Den första bossen är ju... Jag känner mig tom. Man spelar första gången så här, hur fan ska man klara det? Hela spelet är ju... Vi går fylla i med öl. Tänk om vi hade dött på... Vi kör en gång till. Nej. Jo, ni kanske har låst upp en ännu svårare... Grejen att det finns ju risk att det bara fortsätter nu. Ja, då får du göra. Vi har continue kvar. Jag skiter i det. Alltså, ja, vi kan ju testa och se vad det är för något. Det är ett spel, ni vet ju att man ska sätta det 3 varv. Det är som Ghosts and Goblins eller Gunsmoke eller någonting. Ja, just det. Fuck. Hur många banor är det? 6, va? 6, men det är en jävla bosskavalkad. Det är typ 5 bossar på sista banan. Jag höll på att svimma när jag skrek. Ja. Och då var det inte ens slut än heller. Nej, hur fan, tänk om jag hade haft ett extra liv där. Och så hade jag klarat det här spelet nu. Eller... Alla har stått här, jag var helt lycklig. Då hade du suttit här skämt. Ja, då hade du bara tvungen att spela om. Men de gjorde det ganska snyggt ändå, att han var rätt enkel på den där sista videon. Ja, det var fan, det var rätt snällt. Ja, det var lite sådär. Åh, kolla titta! Här! Vad glada människorna är! Hundjävlen, vad fan är han där? Ja, det han... Superprotector, peaceful time! Jävlar vilket face den hade. Gicken. Ja, gicken. Ja. Jävlar vad spattig han är. Du ser. Ja. Final scores. Coolt! Nu, här ska du vara. Här ska du bli snabba kort. Jag vill se det. Det är som kontra. Hur den går bort? Ja. Jag ska tatuera in det här på kuken. Du får klippa så här. Jag ska ha ryggtavlan. På kuken. Ja, det är inget att skryta på. Jag vet inte vad det är, men jag har 3 liv. Du har bara broderat den. Ja, vi är superprotector. Fan, vad kan du brodera mitt final score? Ska du trycka? Ja. Är det någonstans? Nej, det var det inte. Nu börjar det. Nu börjar det. Yes, det går inte att göra mig vall. Åh, vad gött! Fan, vad gött. Nu slipper vi det. Så glad att du har spelat det. Vi har alla med. Ja, vi har inte fan spelat det här så det räcker. Och 20 timmar. Det här är längsta tiden. Ja, och Snake kontroller. Ja, nu har inte avundsjuka är på er just nu. Det är ett spel jag vill ha klarat länge. Ja, det fan tog vi det här för. Vi trodde det skulle vara enkelt. Och komma igång så här, ja, men vi har ett avslutning. Så kan vi ta det. Ja, och redigera. Ja, vi fan hela lördagskvällen på er. Det är ju den som är fri på oss. Ja, spela spel. Ja, nu är det ju bra inför vi ska köra highscore-tävlingar sen. Revenge. Ja, lite attack aggressive. Helt värdiga i fallet liksom. Det är ju så jävla snygga designer på den här 2-robotarna. Vi avslutar där eller? Hur går det? Säg hej då. Säg hej då.
Och alla andra, säg hej då. Ha det gött. Hej då. Ha det gött. Hej hej.